God dagens Sverigevänner och välkommen till en ny video. Idag ska vi installera Eurolinux 9 som håller till i Polen, Krakow. Mycket bra. Eurolinux 9 har jag inte använt så jättemycket. Det är en liten uppstickare, eller uppstickare man har funnits länge, men jag har inte varit på dem förrän nu. Och med Gnome desktop tänkte jag. Det är inte mycket att tala om Gnome. Det är väl beprövat. Jag gillar faktiskt Gnome. Jag är Gnome-fan. Eurolinux för VSL hittar du här. Det är bara att ladda ner den här modellen. Och installera så kommer du få en bra upplevelse. De har även skrivit lite bra grejer. Jag länkar till adressen även i beskrivningen. Låt oss börja. Jag har installerat det som sagt, va? Det är väl vad jag har gjort. Jaha, blev man mött av ett välkomstmeddelande. Det var trevligt. Det tar vi bort. Innan vi börjar installera. Trevligt med ett välkomstmeddelande. Det var lite nytt. Det blev man inte van vid. Låt oss börja installationen. Här länkar jag till VSL för Eurolinux 9. Kommer textbeskrivning och så vidare. De har redan installerat system så det behöver vi inte gå in på. Låt oss installera lite program. Sen ska vi öka på mirrorsarna, speeden tänkte jag. Vi får se hur det blir med det. Det är lite si och så med det. Kan funka, kanske inte funkar. Klart. Ska vi installera Repos. Extra mirrors. Tar vi från Fedora. Tror jag. Eller det är så till och med. Tar vi aktivera mirrorsen. Sen ska vi installera. Vi ska uppdatera alltihop efteråt såklart. The Fastest Mirror. 266 hostess. Seedboxes. Jaha, det är bara att vänta och se vad som händer. Då ska vi ta och installera Gnome desktop. Det kommer att ta sin tid. Megabit och 8 megabit snart. Kommer vi upp i 8? Ja, där är jackpotten nådd. Det sjunger alltid undan i slutet på de här Fedora-distarna. Eller gafflarna eller vad det nu heter. Forks som de kallas för. Fedora Forks. Eurolinux är en... Det är bra helt enkelt. Det funkar. Sverigevänner. Snart 4 minuter passerad av installerad tid. Ska vi se om det dyker i slutet av installationen som vanligt. Alltså det är inte mycket att säga. De beskriver massor med bra. Här har de att system är redan installerat. Välkomstmeddelandet. Hur man tar bort det. Lite annat svammel. Mycket bra gjort. Gnome är ingenting att snacka om. Det går av sig själv. Eurolinux. Det är bra. En ny uppstickare till Fedora. En utmanare. Valt på sig 2013 till och med Eurolinux. Men nu först har det blivit officiell VSL. Kopia eller vad man ska säga. Eller körning för VSL. För att de har fått ladda ner en docker-variant och kört där via. Och det har inte varit riktigt bra sådär. Men det har fungerat. Nu dyker det.
dyker alltid i slutet. Hur mycket var det som skulle ner? gig. Det blir 4,5 gig upppackat ungefär det. Det ska alltid dyka. Farten i slutet med Fedora eller med Euro Linux. Fedora är det ju inte, vi kör faktiskt, men det är vissa likheter med Alma Linux, Rocky Linux, CentOS, YAM går att köra, DNF går att köra. Det går att hämta paket från Fedora också med Euro Linux, så det är verkligen bra. 6 minuter passerat, nu stiger tiden. Jag har optimerat Mirrors repos, men ändå ska det bara förseningar i slutet. De måste ju göra någonting åt det här. Annars gillar jag alla Fedora distar. Sverige vänner, det blir bra, jag ska ta lite kaffe. 7 minuter passerat av installerad tid. Idag är det 20 grader soligt i Sundbyberg. Kan inte bli bättre. Midsommarafton. Det är perfekt. Ja, tiden tickar på. 2 megabit i sekunden. Den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Jag har fixat till IP-problem. Så nu har jag inga IP-problem heller. Det hade jag tidigare med lite installationer. VSL ändrade IP av någon anledning och jag har ingen aning varför. En sekund, nu ska det vara klart. Där var det färdigt. 8 minuter passerade av installerad tid. Ska vi ta och installera lite program. Till Euro Linux 9. Fedora Project har vi hämtat paket ifrån nu. Perfekt, de kan samarbeta. Installationen flyter på smidigt. Så lägger till en reboot i beskrivningen så glömmer man inte. Sådär ja. Tio minuter passerade av installerad tid. Snart färdigt.
E-logos, Euro Linux, logos för det där brandet med Euro Linux. Elva minuter passerar och installera tid. Resten kommer gå ganska snabbt när det här väl är installerat. Veckans pausfågel, nu börjar det röra på sig. Ingenting att bry sig om. Och där var vi klara. Då vi installerar webbrowser, Chrome, min favorit. Till och med, jag gillar Windows, jag gillar Linux, jag gillar Chrome. Books, till och med. Eller de är lika bra allihop tycker jag. Till och med Mac är bra. Jag har ingenting emot dem, jag tjänar lika mycket pengar på allihopa av dem. Så där ja, då är det dags för en reboot. En omstart för fan. Tar vi och drar igång GVSL. Och konfigurerar det första alternativet. Tryck enter. Andra alternativet. Tryck enter. Då har vi tredje alternativet också. Tryck enter. Och vi är klara. Ska vi ta en omstart? Startar vi upp från GVSL själv. Ska vi ta och klistra lite rättigheter. Ta och sätta in användare. I mitt fall så är Adolf. Den store. Klart. Ta och skapa ett litet manuskript. Det här är inte senaste varianten av Gnome. Men det gör inget. Vi provar och kör ändå. Mycket värt att prova. Ta en omstart. Har jag skrivit det så ska vi ta och starta upp kalaset. Kallar på skriptet, det gör vi alltid när vi startar upp. Och tar igång och kör igång Gnome Desktop. Voilà, där var vi igång. Med Gnome desktop-ljud har vi. Bra. Ja, det är inte mycket att säga. Bra installation. Inte mycket onödan här inte. Man får börja bygga som man vill. Ja, det är inte mycket att säga. Lycka till med Gnome desktop och Euro Linux 9, mina goda vänner. Så får ni ha en bra midsommar. Ha en bra dag.